strålande jul. Det är jag som är Katja. Och det är jag som är Olivia. Och det är vi som är Katja och Olivia. Denna julkalender har vi spelat in 24 timmar i sträck. I varje avsnitt, alltså varje påbörjad timme, får vi ett nytt uppdrag att utföra. Och vi har ju Filip Hammars nummer. Ja, okay. Lyckas vi får vi dricka en kopp kaffe. Och misslyckas vi får vi stoppa i oss en fjärdedel insomningstablett. Merry Christmas! Hej allihopa! December 15. 15. Vi håller på med vår julkalender, men vi är ju på Mr. French så vi får lite specialuppdrag de här timmarna som vi är här. As you know. Okej, vi ska få ett nytt uppdrag. Att utföra på en timme. Nej. Varför måste vi få alla de här pinsamma uppdragen? Okej, alltså, vi ska dansa på bardisken. Och vem står och dansar på bardisken i Sverige? Det är ju inte Aya Napa det här liksom. Tack Olivia, girls Aya Napa. Jag är ändå taggad på Aya Napa. Vi har i alla fall en timme på oss att peppa inför det här. Okej, nu får jag fråga dig. Hur dansar man på bardisken? Alltså vi ska ju dansa på bardisken, det är vårt nästa mitt. 1, 2, 3, 4. Så kan vi inte dansa! I'm gonna ask you one question. Because we are gonna dance on the bar. In which way are we gonna dance? On the bar? Yeah. Always avoid the drinks. Vi har en steg kommit på nu rätt till att dansa. Okej, vi är riktigt glada. It's Beyoncé! Run the world, girls! Run the world, girls! Och nu så går vi bara så till DJ-sen att de ska spela en låt och sen bara kör vi. Vi bara kör. Girls, we run this mother. Vi gjorde det. Alltså high five för att vi gjorde det. Det sjuka är när man, alltså när vi stod där uppe så var det ju kul. Ja men alltså, det var ju heller inte så många, det var ju inte som brydde sig. Nej! Alltså vi stod alltså, där ingen och bara, sig. Där och så tänkte man såhär, okej okay, alla kollas bara, nej det var inte någon som kollade. Men vi klarade det. Vi klarade det. High five. Vi firar med ett kaffe. Merry Christmas.